Irma! En ny video här. En ny video här då. Såklart en massa med folk här inne. Fan. Såklart en massa folk här inne. Så har lite att sälja här. Du raidar den här leden. Funkar inte för oss. Jag
Han heter Cecil G. Jag har hört fram direkt. Har lite produkt. Fan vad det är. Double cash. Jag använder inte den här annars. Jag använder inte den här också. Så det här är options där. Jag vet inte om de här grejerna och så. Hur spår den här igen? Casino Heist DLC. Skicka iväg då! Fan, skicka den! Snapchat. Skicka iväg. Fan, vad är folk här idag? Skicka folk. Lyfta direkt. Jag vill inte bli störd, Pitt. Så lätt att sälja om han har haft. Det är värre. Spåna in. Så ensam session. Fan. Pity. Vad är det? Tror jag har svår video idag. Mission. Housekeeping. Klira bara också. Vad fan då? Egen session så här. Bit. Jag har diskat det också.
Diskmaskinen har diskat idag. Har du diskat här vilket disk också idag? Rumpas. Sida. Nej, det var inte. Stor. Kan man göra honom? Oj, hon har honom. Vad länge vi ser? Seven weather patterns. Weapon är snurr faktiskt. Ladda fort idag. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Rumpor. Ja, en till. Ja, det är mer. Ensam sitsen. Sitsen. Ensam. Vad är det nu då? Kontrolljärn idag. Såklart. Jag tror att jag har fuckat upp det. Jag tror att jag har fuckat upp det. Det fick jag. Trycka också! Fan då! Trycka också! Trycker! Don't be scared of me. I'm a kind clown. Don't be scared of me. I'm a kind clown.
Fan! Fan, vilket folk det här, fick folk. Åh, vilket folk det här. Så ensam session. Snygg min älskling Mare, saknar dig. Snygg min älskling Mare, saknar dig. Snygg. Fan vilka folk jag har, fan folk ibland. Åh, illa. Hey baby, in the baby. Baby. Vad Snapchat har mycket varit. Beatrice. Beatrice. Fan, det var folk där allt! Måste vara folk där den här kön! Toms. Yes, äntligen. Saknar han. Nu är det bråttom. Bråttom här alltså. Utan alltså. Bråttom. Yeah. Cider. Äppelcider är gott. Päroncider också. Det. Skönt. Den då. Flytta med den. Den då fan då! Rumpa. Hej! Jag kan inte hålla på med MC-business just nu.
Galning. Skål! Alla andra är tomma också. Inte mycket, men... något i alla fall. Saddlebags, just ride over and make the drop. Da. Let it. Double cash. Det gäller bara till imorgon. Fast tänk om det gäller ända till nästa gång också. Jag använder inte mina MC-bist så mycket just nu. Vi är bara raidad. Jag blir av med allting. Jag hade sist. Jag hade typ halva business. Jag raidade. Klart. En bagger. Det är fort. Så här. Faktiskt är det runt här. Så är runt här för. Så är det här. Rumpor som står, rumporna står. Kanske inte det. Rumporna står. Upp då! Genväg för ungefär. Det är genväg att köpa här. Jag orkar så lite. Orkar så klart inte köpa här. Genvägen med berget. Rumpa. Rumpor. Ta genvägen över här.
La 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 la. Rumpa. Rumpan svar. Rött. Måste vi bromsa? Fan vad grejt. Haha, det här blir. Rossman där. Jag sa en bil väntar. Ni måste ha det här eller? Jävel. Fan då! Fan det här! Men för helvete då! Men för helvete! Fan! Helvete! Men helvete då! Förstör allihopa! Vad heter det? Jävla sal och förstör allihopa! Förstör allihopa! Försvinn en gång! Sal och jävlar! Det stick de här i dig! Kopp till jävel! Kopp till jävel! Fan, kopp till jävel det är! Men försvinn en gång jag heter det! Fan, kopp till jävel det är! Kopp till jävla sticken var det. Svett jävla, kopp till jävla. Men fan! Trots helvete här! Men funkar kontrollen helvete? Kontrollen jävla funkar det här! Kontrollen jävla funkar det här! Trots helvete! Säger jag. Det är fanskap. Förstör allting, jag har fucking gjort det. Förstör allting, fan. Förstör fan allting. Helvete hundra! Lägg av hundra! Sånt jävla gjort jävla det här. Men det också, för helvete! Skjut! Sånt gjort det här. Springa sönder er! Springa sönder er. Kör för fan då! Störande fanskap. Fake! Fittar vad helvete. Movie säger jag! Men flytta bara! Kör för fan vad då? Så fel också. Så fel också för det. Så fel också för det. Kolla när jag vill muppa in och så. Förstör också. Jag är ensam här. Ensam i solen. Fan vad svårt att svara. Flytta på dig. Yeah.
Jag är arg hela tiden. Fan! Jag är arg hela tiden. Fan vad glad! Jag är arg hela tiden. Fan vad glad när jag spelar. Jag är arg hela tiden. Fan vad jobbigt. Jobbigt. Jag håller på att bli arg hela tiden. Man spelar. Fan jag var glad när man spelar. Och så håller på att bli arg hela tiden. Var arg hela tiden när man spelar. Där har vi. Pizza. Salt. Angriar här. Spåna in den då. Annars liv det gör jag. Gitto. Liv det gör jag. Fortsätt. Jag är här. Jag har gjort någonting. That's a successful sale. The funds are transferring. Long John out. Oh fuck. Sorry. Shit. I need money. Jag muppar den igen och håller på. Jag har gjort den igen. Förstör det här spelet. Så störande. Ska se Simeon här? Simeon. Simeon är inte här. Hur mycket man ska. Mina pengar ska jag ha. Full of beer. Hej. Vi ska lägga mig och sova. Så upp argen. Upp argen nu igen. Så argen. Helt onödan. Och sen sova. Lägger mig och sova och coola ner. Jag vill ha hjälp. Vill jag vara, säger jag. Jag har mycket skit i huvudet. Släpps ut när... Liksom allt släpps ut när man spelar. När jag spelar och man lossar. Lossnar man ska ha hit från huvudet. Mycket påfrestning här.
påfrestning över det. Och allt skitsnack som sprids och sådär. Sen bara spela och släpps allting ut. Frigöra lite aggression. Aggressioner. När jag spelar. Kanske bara bra att bli arg. Liksom. Man släpper ut något. Släpper ut skit. Innan man ska sova. Clean! Där har vi. Ögonen kliar. Ögonen irriterar ju. Rumpor. Jag tror inte jag har hört någon sovvideo i. I natt. Och så är det så när jag blir arg så säger jag en massa saker. Kom här bara häva ur mig. När jag blir jättearg så här. Bara häva ur mig en massa ord och grejer jag inte menar. När jag blir arg. Då häver jag ur mig alltså, ord och meningar. Som jag inte ens menar. Att säga. För det bara kommer. Det är pitt. Och det är piss. Kom Marcus här. Marcus tillbaka. En till då. Grinda pengar här, för det är double cash. Double cash på heists också. Den här gröna heisten också, just det. Double cash på. Här kommer någon. Danmo. Vad är det nu då? Vad är det då?
¡Venido! ¡Venido! You asshole! Hi, what's your name? So, Rambo. Ah, go ahead, Wizards. Welcome to Wizards. Sorry, flip up your plan. Move it. Welcome to Weasel News. Welcome to Weasel News. In the vans. Dale, no hay. Ascolta cómo se va. Pit. Y bueno, report. Kramas at here. Bessia. Shame. Kramas, shame, Bessia. Hey, hur mår du? Kom. Sådär. Fan, vad hittar du då? Bara dumma kommentarer. Bara dumma kommentarer, idiotiska kommentarer. Folk skriver så bara mycket idiotiska kommentarer alltså. Fan, det är inte ens läsa, inte ens svara. Inte svara och inte läsa. Bara dumma kommentarer alltså. Godnatt och hejdå.